bara laggar alltså. Nej, hur fan? Hur kan allting bli evade? Det är de där fitt jävlarna, alltså skriva... Det går, alltså, går typ för långt bort. Satan. Så spånar typ alla mobs också. Har du och Martin gjort det själv? Ja, men då, nej, vi typ gick på en sån här och vi fick ut en. Så kom några hordes och gankade oss. Och så gick de på den. Och vi fick killen när vi var döda. Så de dödade den åt oss efter att de gankade oss. Vi kommer aldrig kunna döda en sån här. Jo, nu har vi mitt jävla pet också. Nu ska jag lägga på healing och låta det tanka. Jag kan ju inte tanka, är du dum eller? Men mitt pet kan göra om vi typ inte gör mycket damage. Typ slö damage. Jag får bara upp omen. Jag ska bara lägga på så att det stagger hela tiden. Kan du se det? Ja, jag har omen. Nu drog de men fan. Alltså jävla invalider. Jag fick alla på mig. Nej, pet fick alla på sig. Oj. Target, odd one. Okej, ta Sharon eller spring och det är ni två så tar jag fängde. Ja, Sharon. De är helt jävla invalida. Jag tar fängde nu. Hoppas ni har sprungit iväg. Ja, den är inte på mig längre. Nej, bra. Combat ens. Kom igen nu tillbaks. Och så springer de tillbaks och ställer sig där igen. Så spånar det typ 14 mobs så fort de kommer tillbaks. De har liksom 111 HP-odd. Hur fan? Jag typ alla förstås hela tiden. Ja, men vi kan ta dem. Det är bara det att de där jävla mupphuvudarna där borta. Så nu fick de en. Nu fick de en. Ska jag testa att dra en? Ta en. Värg ut den. Men nu drar tillbaka mitt jävla pet innan. Mycket bra. Men när du agrar en för dem. Om du agrar en för dem kommer vi falla på oss. Nu får de asmånga. Ta bort det här lite mer åt så att vi inte gör damage nära dem. Så, nu. Stå här och gör damage. Ja, jag står bara så här. Backa inte bort längre nu. Nu ska jag säga, Arya har mest. 6,6. Hjärnan tog 2,8 kryss på mig. Ja, det är ditt pet. Sötnows kommer snart gå om. Typ nu. Borde han. Nej, vänta. Jag droppar nu. Nu ligger... Ja, men vad fan! Men aggra inte ett mob från dem, för då kommer det bli evade när de sticken. Så vi de måste aggra ett mob själv. Ja, de är fan helt handikappade där borta. Ja, händeligt. Men vad fan? Spåna rätt. Jag healar aggro på det här mobbet. Nu gick ditt pet nästan om. Nu får jag Fred aggro. Jo, det pesar rätt mycket. Så här kan jag göra. Nej, nice. Ja, nu hann jag inte göra det för bara för döda hand. Snälla bara för döda inte mobbet sen. Nice. Nu borde vi kunna aggra. Nej, men vi kommer få alla jag på. Jag kör med Aspect of the Monkey också för 18% odds chans. Hur länge är de här framme då? Jag vet inte, de håller på med någonting in till den grejen där nu, så jag vet inte. Men... De håller på att ladda, jag tror de håller på att ladda upp den till 5-2. Ja, det är 3 stycken. Ta dem. Lägga på den här jävla explosive trap som den spränger oss helvete. Och så får jag lock and load 4. Jag tror vi får skynda oss om jag får vara ärlig. Ja, för att göra om. Du kan nog dra en nu. De andra mobsen här som förräddar på sig är ju snart döda. Nej. Hur många är det vi har efter oss? 3. Ja, men nu blev feral också. Spring mig 2 så tar jag fame death. Ja, jag har inte ens agro på någon. Nej, bra. Men ändå, ingen spring ni. 25 000 gånger. Jag tänker slita ut telefonen och kasta ut den. Ja, men inte du. Några andra jävla idiot som inte ens säger någonting i telefonen och ringer. Spring ni. Döda det här mobbet som nu stack den. Ja, det vet inte jag. Var är ni? Ja. Ska jag ringa upp dem och så ska jag döda de jävlarna. Gå på ett nu. Jag vet inte, för det är något konstigt. Hej, vi gör ju den där. Kolla för helvete, vi är ju aggro från den. Men det sticker alla.
Vi måste säga bara, we need to cooperate, for fuck's sake. Fan, inte är de tre stycken? Ja, men jag orkar fast jag vet inte. Nu får jag den komma hem så sliter ut telefonen så länge. Jag orkar inte höra de andra. Nej. Ja. Hej. Så jävla jobbigt när det ringer hela tiden. Stäng av telefonjäveln. Jag hatar när det ringer. Och så står den typ bara och bara. Så jävla gir de nu lyckades pulla hem. Ta det där som är ferat omkring. Fort. Hur fan skulle en palla kunna ta två såna här saffer? Och jag träffar ju. It's unbelievable. Skjut på den. Ja, där är en av... Skjut på den. Ah, lol, jag fick ju Agnes jävla inbär här. De kommer dö där och då kommer det vejda igen tror jag. De är aggro. Fast det är våran. Hila mod, nu. Hila mod. Men åh! Jag restar mitt jävla pet nu och lägger på. Nu ska jag ställa mig här. Och skriva. Och nu ska jag ställa mig här. Skriva. Jimman i det komprädde. Du kan inte ens tagit oss. Ja. Are you really retards, ebayers? Stupid. Stupid, off. Maybe retard is you guys. De är ju verkligen, jag tror inte de är engelsmän överhuvudtaget. Maybe retard is you guys. Okej. Okay. Men. Lol. Ha, ha. Det kommer de få den där droppen med skit i det, för jag ska bara döda den jävla mob. So funny. Ja, English 15. English 4. Are you asleep? Han bara, are you asleep? Better DPS. Alltså laggas den droppen igen. Varför du står där, va? Den är fortfarande på 2-7, jag tror inte den kommer finna. Varför ser jag inte aggro? Eller jag visste, jag har inte gjort någonting. Jag hjälper fan med Evelyn Berlin. De har typ en palla, han gör typ ingen DPS alls, för helvete. Kan vi fulla en nu då? Vi drar typ ner eliten. Jag testar att fulla den nu. Alla tar shadow, eller alla tar shadow, eller om vi far. Ja, men du kommer dra mig i sasbom. Så är du dum i huvudet, eller? Men ditt jävla invalidpet. Inte mitt jävla pet. Ja, men vänta, kolla, det går ju. Nej, nu kommer alla dem. Så de är ju typ... Ja, men kolla, de går på dem. Kom igen, kör nu. Vi fick en ensam. Så har typ 50 jävla mobs på oss, men shit. Jag fick ju en innan. Vad fan tar jag start från dem? Jag har mobsen då? Runt. Kan jag resta mitt pet? Jag restade mitt vem pet. Vem är det som har aggro? Lugn Fred, där kommer heals. Ja då. Oj, nu kan det bli lite problem så här. Big heal kommer Fred. Jag får aggro. Big heal, ja. Akta då. Värguten. Vi kommer inte ens få... Men vad fan? Det är alltså, jag blir ju så jävla lack. I fan retards. Holy shit. Jag har ett mob på det. Alltså. Jag funderar på att pulla asmånga och sen bara ta shadow eller så aggra på dem och de bara... Kommer det två jävla hårdsen, nu ska jag bara gå och döda de där jävla hårdsen. Aha. Noob.
Alltså de är ju typ, wow, sure, why? Så kom typ en hår där, bara, typ ser oss, typ skriker till varandra, bara. Så kommer han med hården, typ, och tar ett och dödar dig själv och sticker. Why you hate me? Go play with sand. De klarar inte ens av en elit, och han är palla, han ska fan kunna sola en elit. Kom nu, ska jag ta defensive pet sånt han springer fram, ska jag testa nu en gång? Idiotas, lät det som en sån där, idiotas! Italienare. Go back class, you can play on eBay, idiotas. Kolla, nu har vi en då, nej. Vem är då på? Hur fan kan de komma 25 år efter? Så kommer. Jag kan ha lite problem med healing här nu, va? Nej, jag tycker ta kärmel. Se till när jag tar. Oj! Och jag blev det! Och jag har 150 HP. Nej. Jag har 150 HP. Fed, ta in def. Var det bra? Mitt pet är dött igen för typ 50-11 gånger. Fan, du kom väl i... småsur på dig. Du ska typ dansa där, kärna. Den är lite småsur på dig nu, va? Ditt pet. De var you're out. Ja, men jag bara ger mat hela tiden som länge. Men... alltså, jag får ju damp. Om de inte hade gjort något förut så hade vi redan varit färdiga med det. Jag kan nog ta dem med lag till och med de jävla äckliga... press rogue lock palla. Palla är äckligare än äckligast. Keyboard warriors. Typ såna som typ när de är på datan och bara fan, jag är så jävla bra för du är så jävla dålig. Typ i real life så är de typ glinkan. De ser ut som Danne i vår klass. Nu ska jag se igen. Alltså inte ett CP, det är typ 19 FPS nu och typ 484 MS. Han kan ju inte till och med fera för helvete och de är helt jävla invalida. Mobbet rör knappt på HP-t. Tills Boffin gjorde en Starfire. Ja. Och vi är två stycken. Ja. Nu invitar man ett grupp. Men. Nu drog de allihopa igen. Ta en. Ta den nej, längst. Nej, för det kommer bara bli vej. De kommer fejla. Ja, våren är typ 100% stött chans. Kolla. Oj, eller pallan menar jag. Oj. Oj, där dog Rogan också. Oj, shit. Och så står han och typ ska snacka skit med oss och dog hans kompisar. Hur överlevde han egentligen? Han gick inte på dem. Han stod ju förmodligen och skriver någonting till oss. Jag ser att han kommer med oss. Kanske inte ska skriva någonting då. Typ får de ännu mer pissed off. Jag tänkte du skrev, are you typing a message? Bakoran is typing a message. De är ju riktigt retards. If you can't fight the retards, join them. Hur fan kan det bli så här jävla så? Hur fan kan man agera alla egentligen? Jag vet. Men lol, jag gjorde ju ingen DPS förut bara för jag hade den där igång, vet du? Spectre Viper eller? Så vi tog typ det mobbet asna plus att jag hade Spectre of the Viper. Så jag är 50% mindre damage. Alltså jag tänker inte vara här hela natten för att döda en jävla elitjävel. Det är inga jävla rares heller. Mm. Mm.
Snackar ni med han någonting? Nej. Alltså skriver avslängen här. Inte jag. Han där ska vi nog ta, han. Då kommer vi nog inte pulla alla andra. Vi får gå runt och pröva från ett annat håll. Ja, om alltså jag kan komma... Ja, jag lyckas vinna den vinklipsaken. Ja, jag kanske ska hyra den alltså. Så de tror att de gör bra DPS på med de här små hjälmarna. Typ stå och healar andra medan de slår på och tar typ 130 damage. Är ni med nu eller? Vad är det för spekt? Är ni med nu eller? Vänta. Nej. Jag är balance. Ja, jag tänker du skulle lära sig healing spec också. Pull armor och cane shot. Jag ska bara bajsa ner hans nylla här. Han har ett skitligt lägger... HP, döda honom då. Slår ner han med mig sen. Jag lade på en sån. Så. Det står ju ett mob framför oss, ja. Var det laggar hela jävla tiden? Nej, jag har med arcane shot. Och Petter tar inte fram. Nej, jag ska göra det nu. Ja, pull. Men de har typ gjort en sak i Blizzard, så... Oj, ja, men vad i helvete vad sega de ska vara på att aggra de där andra. Så kommer typ 15 pers också. Ja, de andra aggrar dem. Fast de... Ja, nu... Nej, vi kör på det här mobbet nu. Så det har ju typ 15 miljarder andra mobbet. Ja, de aggrar nu. Helvete. Oj, du 4 och 5 krit där, vet du. Kul. Och vi kan... Alltså, varför aggrar alla för? Det är något bugg eller något. Typ helt fult där. Så blev det inte för mig och Martin. Jag invitar Affe. Kan han kanske ska hjälpa oss. Ja, jag trodde att Wifty var Affe. Jag bara, eller Affe också. Jag bara, Wifty och hur är han online? Jaha. Affe, lär du kunna sola två mobs. Ja, det kommer gå lite enklare. Ja. Vi kan kanske ta alla tre. Vi tar alla tre för honom. Det blir Affe plus att han kan bubbla sig och typ hila sig själv. Och jävligt bra DPS. Jag har typ råd med en grej nu för att allting bara försvann förut när du. Köpte du något förut eller? Jo, jag har köpt en sån alla grejer i spel därmed. Fast jag tror att jag säljer och sen bara kör Ren Pharaoh. Men... Invite efter. Ja, men du är ju leader. Jag har bara 588 pilar kvar, vad är. Du leader för allting, Wolfa. Eller? Jo, du är värd. Så att inte jag sitter och har det och så bara... Ja, för hjälp oss. Det går ju inte, för det är fucking retards alien som står typ och tror att de kan typ göra bättre DPS än oss. Typ ja, vi behöver hjälpa dig. De är typ helt efterblivna också. Ja. Vi typ skrev till dem först innan de där spånat bara. Ja, men vi kan ta en så kan ni få två. De bara, så svarar de inte. Vi bara, ja. Så typ efter att jag gick fram till dem typ skrek. Typ, you speak English, fucktards. Då typ sa de typ fuck off. Eller FCK off, sa de. Dumma allihop. Jag vågar inte säga fuck, för då syns det inte, för de har ju mer mature language. Säkert ta så många mobs runt som möjligt. Jaha, här var en shot då. Ja. Kolla. Min Starfire typ... lär sig upp. Och det är typ 2000 av bam. Jag kommer om jag får duella er alla. Ja. Så om vi tar en elit, annars får du inte det. Nej. Ska du leva alla först? Nej. Nej, för helvete. Är det comment? En eller en annan ring, då får du fem dueller. Det är jävla svårt att ta en elit. Jag gick med en grupp den natten. Alltså, idioterna aggrar ju också. Och sen när de springer iväg för att de är för fega så evadar vårat mobb springer tillbaka istället.
Plus att vi aggrar tre mobs. De overdpsar eran mob. Nej, vi aggrar en och då kommer typ allihopa. Så typ aggrar de två stycken. Och de är typ Palla och Warlock och Rogue och typ tror att de är Iber. Och sen typ, ja, så flyr de. För de ser deras mob. Medan vi håller på vårat och då blir alla mobs evade och springer tillbaks. Eller vi när, vi, typ... när vi pullar ett så får vi alla tre. Plus typ 51. Ja, nu blir jag typ någonting typ möjligt då. Jag blir friendly. Alltså. Jag är vänlig. Den jävla gnomfitta sitter och skriver till mig. Vem? Fan, sug min balance-kuk, för fan. Vem skriver? Den där lilla gnomsatan. Han bara, jagna våran grupp, för fan. Så vi kan döda dem. Jag bara, shut the fuck up, you're fucking idiot. Vad sa han då? Han står typ och glor på oss. Han bara, okej, okej. Lol. Du skickar en bild när du tränar, han bara... Det är fan ren respekt alltså, att de inte vågar skriva med det. Jaha, nu fick jag en kiss också. Åh, oh, jävligt sjukt. Ja, men jag kan inte invita alla dem, för då blir vi för fan sex pers. Raid, då typ får man, då kan man väl inte klara det heller. Dör lite sånt här så jag får lite sån här marks. Fred behöver marksen från bossen. Varför du får du inte springa fram och suck ner dit bow. Allting? Jag har ju inte ens en bow, jag har ju en crossbow. Det är en rare för fan. Var? Hjälp mig nu, hila mod. Åh jävlar, mitt fan, ta det lugnt, de tar ju noob damage. Ja, noob damage 700 varje sekund. Ni behöver inte ta den som är på mig än, jag klarar att hila den. Jag skickar mitt pet på han. Ja, det kan du göra. Oj, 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 hopp, hopp. Nu tar vi nog Shadow med allihopa. Röstar jag för. Var det bra botten? Ledder. Yes, fan, gud. Fick de. Ska ni nida eller? Nej, ska... Nej, jag ska ha dem. Om du nida så gå hem ner till och spö skit. Ja, den kjolen var faktiskt rätt snygg. Ja. Jag stömer. Clothlacen är inte kjola, de är typ fula som fan. Det har varit coolt med såna. Det är ingen odd, det är ingen kilt. Kilt. Som vår lärare idag när han stod oss när och såg mig verkligen glasögon och var snäga. Ja. Han skrattade. Så tog han typ och skrattade. Han, han skrattade verkligen. Han, han är den största bögen av Skarsan. Alltså, vad roligt skratt jag har hört. Sen vi typ måste döda om allting bara för att typ boss eller liten försvinner. Ja, precis. Snaffer kommer så typ måste vi köra om alla. Snaffer kan vi sola alla och tre mobs. Borde väl ha rätt lite hopp där med då. Ja. Och jag behöver main heal på mitt pet nu. Fan, jag glömde dra igång det. Typ de andra, eller typ hämta hela sitt guild för döden. Fan. Nej, de hämtar hela sitt guild, sen står alla och glor på oss tills vi har dödat alla. Hela guildet står och glor på oss. Det lät typ bara Order of Sweden som kom. Order of... Vi gör ett som heter parodigild på Order of Sweden, bara Order of the Noobs. Ja, de smånar ju folk nu för helvete. Vad säger du? De lär typ komma med 25 personer. Ja, men då drar vi en medan de drar de andra, så i väntan, eller så drar vi två näst. Men pullar då, så kan vi ta en. Hela deras skill typ börjar springa iväg för att de håller på att wipa på en. En till. Och så vidare, vi bara... Lola tar typ kommande till. Vet ni vad jag har gjort? Nej. Jag har klarat RFC på min paladin. Det var ett tag sedan du gjorde det. När fan gjorde jag det? Alltså stöm på att det blir så här Arcane Shot blir det coolan på Explosive Shot och Arcane. Ja, vad roligt. Vad ska jag göra för attack nu? Kanske Steady Shot typ 20 gånger i rad och sen ett Multishot. Ja, jag stöm, men jag har verkligen, jag har gjort varenda jävla instans utom MC, BVL, AQ och... Det låter ju riktigt fantastiskt, då kan du gå med det med mig sen.
Det är för barot, det är riktigt fantastiskt. Jag ska späcka med feror sen ikväll. Hoppas inte döda vi de här äterna. Oh. Well. Och så ska jag testa krypta på dig. Om man inte kryptar 25k så lägger jag av. No. Gör du det med mor? Fan, jag bara... Oh. Jag får en elit och typ spränger skiten nu. Han bara... Vad kryptar du? Jag missade vad jag kryptar. Men... Snälla grabbar, hjälp mig. Hjälp mig. Ja, quest. Ja, vi har quest. Det är bra. Nej, det var för att jag dödade han sista bossen i Stratholm. Nu ska jag döda Baron Riven där. Ja, nu går vi Stratholm, pojkar. Nej, ingen jävla Stratholm. Jo, du behöver Stratholm. Nej, det behöver han inte. Inte nu direkt. Jag tror jag bär det. Eller råd! Nej, jag ska döda eliterna här. Nej, det har han inte gjort. Ja, det är råd. Men nu behöver jag inte det här. Det är någon utav vi lagt undan, vad heter det, expansionen eller? Mm. Wow! Nej, typ vänta en månad eller något. Liten spawn mine. Ska du göra det, Boffin? Ja, då köper du på torsdag. Okej. Okay. På morgonen, tror jag. Morgonbunge. På typ en rast eller någonting vid typ 10, någonting bara dra och köper. Fan, gud. Eller så börjar jag typ min morsa dra och köper det typ vid 10. Ja, jag ringde till Bry och lugnande så jag ska hämta det när jag åker från skolan. Vad fan är det här för jag hoppas det bara finns, de lär typ inte lägga ut i affären. Vad fan, tjaa. Så spör ni hela bland boffan alltså. Man är ju typ rädd att det ska ta slut. Ja, och då typ har man ingenting att göra. Boffar upp till bilden, bara jag heter Alfons Karlsson som jag förbokade ett spel. Varför bara sitta bara... Det ska jag fan göra. Om det inte finns på något. Jävla många såna runes har du nu, Boffar. De vet ju inte hur du ser ut, för man kan ju typ gå och göra det. Jag om inte vill ha lägg. Jag heter Alfons Karlsson och tänkte hämta ett spel här. Lich King. Bara förbetalt och allt.